Hej och välkommen till Filmarkivet. Här förvarar vi Dramatiska institutets film- och radioproduktioner från 1970 till 2010. Här har vi reklamfilmsövningar från 2008 på 35 mm. Här har vi en övning från 1974 på 16 mm med separat ljudband. På 70- och 80-talet så använde man ett tum C-band för masterfilmer. Och de är så här stora. På 90-talet kom de digitala formaten, till exempel DVC Pro. Och här förvaras radioproduktionerna på rullband. Så, nu är vi i vårt visningsrum och här i detta klippbord så ska vi titta på filmen Burfågeln från 1978. Och det är en film som har separat ljudband. Och här har vi själva filmen och det här är en arbetskopia på 16 mm. Här ser vi att filmen börjar bli röd. Det är ett vanligt problem för filmer från 70-talet och filmer måste skannas för att kunna bevaras. Här håller vi på att digitalisera alla gamla videoband vi har. VS, Beta, DV. Vi har nästan till alla videoformat som har funnits. Och vi överför dem då till digital format. Lagrar på server för att bevara för eftervärlden och lätt tillgängligt.